Sått fläsk. Där är den här light tanken alltså. Fan! Nu blöder jag igen. Fan! Vadå? Jag ser tanken. Hopi. Träff 200 meter och... Nu är den död. Det var en annan som träffade. Det är en jävla team här. Jag är level 2 antitank, så jag tänkte faktiskt försöka köra lite sån nu för tid. Kör på det. Det där är inte våran, va? Ping. Nej. Nej, jag vet inte. Jag missar. Spar på kulorna. Jaha. Snyggt. Boom! Oh. Det här. Jag tänkte precis håna dig, men det gick åt helvete. Du, ska... Ja, men jag har satchel, jag tänkte, du får två chanser. Sen tar jag satchen. Första var ju så här uppvärmningsskotten liksom. Ska vi ta här nu? Han försökte göra en OP. Det är super frukt här. Jag har en antitank på så. Kör på airheaden. Ska man skjuta den från något håll eller? Nej. Nej, rakt in. Snyggt. Jag är level 2 antitank, vet du. Jag måste ju spela lite. Nej, lurar du. Du måste vara level 10, eller? Nej, jag är level 2 antitank. Jag spelar inte antitank. Jag måste ju börja, vet du. Ja, kör. Jag har en enemy supply truck på attackpunkten. Nu kommer in transport truck här. Jävlar! Lite till med trasorna här, jag gick lite offensiv. Jag kommer tillbaks. På ping. Ungefär där supply truckarna. De är i punkt. Kolla om det är inte är ruinen där. Oh, jävlar, de är i punkt. Vänder om. Där är folk. Tog en här. Om jag var en tank.
Om jag var en tank skulle jag vara här. Hallå. Lite fiender i norr här som skjuter hallå. Mig. Tjena. Tänkte kolla om det var någon tank här uppe, men det var de skjuter på mig. Norr. Skjut tillbaks. Ser du något på Recon? Ja, jag markerar antingen i Light Recon eller... Nej. Oklart, jag har markerat ut vad jag ser. Är den tommare. Ja. Nu får de känna lite tryck här. Ser du någonting bort hos mig här? Ja, du är solo-kaffe ju. Och? Och här har vi en light tank till dig också. Nej, jag har inga annat kvar för. Nu är jag en hederlig infantry här. Här kommer en tank nu och jag har ingenting. På södersidan. Satchel on the tank. Schmeckt. Ja,
tanken. Den är borta. Erik, kan du få bort tanken från mig eller? Nej, för jag sköt en supply truck in. Ja. Han sköt mig. Jag är en hederlig infanteri. Du hade ju bara kunnat skjuta några skott, vanliga. På tanken? Ja, jag bara för... Det händer ju ingenting då. Jo, jag... Det var bara att skrämmas lite. Ja. Nu kommer de här. Man kan ju kasta smått på. Skulle inte brittiska... ...någon form av handgranat som gjorde lite skada på tanken? Den har inte kommit, den kommer till sommar. Ja, som allt annat säkert. Ja, men det kommer sen, jag lovar. Sniper två här. Okej, pansarvagn. Är det någon på? Jag har ingen bandage kvar. Nu blir det suicide mission. Är det någon här som kan bandagera mig? Nej, tyvärr. Men det är ju blåbär här. Rädda mig! Bandage, bandage! Mister, I need bandage! Mister! Om du klarar det kommer jag med patroner och grejer. Bashir, I need bandage! Man tank som rullar in här. Bashir, I need bandage. Please bandage me. Please bandage me. Du dör. Härligt sen. Thank you. Alltså någonting skjuter på mig. Hero, hero. They're coming from my HQ. Alltså på riktigt, jaha det är, ja. Okej. Jag blev bandagerad. För fan vilket teamwork. Jag också tank. Sått fläsk. Där är den här light tanken. Alltså... Fan! Nu blöder jag igen. Fan! Infanteri på väg upp på kammaren här. Mipping. Såg jag. Säkert mer. Vänta ut! Han är inte vänta ut! Men det stod där. Åh, fy fan! Åh, herregud. Men what's need? En liten tank här. Ja, jag kom in på open. Om du har en tank här, jag pingar den hela tiden nu. Den är på väg mot open, om den är kvar på samma ställe. Ja, där, ligg kvar, vänta den kommer. Jag tänkte göra över mig! Vad jag kan... Rare.
Okej. Tank ping. Jajamän. Bara dumpa ner skiten. Hur kommer tanken hit till oss? Jag har 25 sekunder kvar. Kan inte vårt tank? Ja, du är hit upp så bygger vi här någonstans. Jag har en tank alldeles bredvid mig. Bort är tanken. Där är tanken. Arg. Det är vårt tank. Vänta upp. Tror jag! Nej! Åh! Det här var ju ganska kul. Just det. Just det, du har ju ammo du. Vill du ha supplies här någonstans eller? Ja, precis. Jag tror bara kan kasta ner dem. 10 sekunder till, tror jag. Har du lite granat? Samma med ammon. Samma med ammon, det är en liten stund. Liten stund bort. Ja, då tar vi picknick här. Liggande! Vänster! Mitt i picknicken. Jag står med ryggen mot. Tanken och... Oh, vad nära. En träff. Mer ammo, ammo, ammo. Nej. Här har du. Fan vad fort den kör. Men spring då! OP hot. Fan, han lever, han lever. Jag träffar en två. Vadå, så vi har inga... Han tog open också. Men han brinner så han får låta skiter och försöka reparera. Ja, precis, han flyr. Jag ska bara åka bort och vända och skjuter tillbaka. Get out of here! Oh, nu.
Jag dismantlar en gallery här, ja. Nice. På ping, men nu blev de arg. Men den är nere. Nej, fan! Aha. Fortfarande fel där. Men det är det man gör. Man pingar och dör och pingar och dör. Det är det man gör. Har man tur så kanske man lever lite längre än 3 minuter. Yes. Jag är glad om jag kommer upp till 3 minuter. Lite ammo. Åh, supply truck. Tog föran på sup... Nej, fan, det var passageraren. Mm. Tog de med supply trucken, den är stationär. Bra. Bra. Men nu blev jag skjuten från norr då. Ja, nyfiken. Skogen nära här är det. Check, check. Tank på min ping, tank på min ping. Det är du då. Ja, det här är typ 2 på toppen. Är noder på ping. Det är en supply truck här framför mig. Oh, jag dör. Jag träffar tanken. Tanken är död. Vilken jävla teamwork. Men annan ska sköta. Jävligt snyggt. En tank sköt mot Garrison. Jo, den är borta. Ja, han slaktade oss alla. Tog han. Det var en sniper, tror jag. Den här är inte friendly, nej. Tank på ping. Han lever, han fick på sig vad han lever. Han skjuter på vår tank. Ja, Bergman. Särskilda bara. Så jävla död. Men ingen kan ju bara träffa istället. Men vad gör tigen? Han har inte träffat. Yes, den är på! Ammo bakom stenen där jag står. IB, du har ammo där här borta där jag är. Jag kom. Var är du? Någon skjuter på mig. Ja, det var jag. Ja, men då vet jag ju precis var skottet kommer ifrån. Det var jag.
En träff. Flyger. Det är två till antitanker. Så... ja. Den andra stridsvagnen kvar upp på hörnen. Den där du var. Det är bra. Den andra står och skjuter på mig, jag kan pinga han. Enemy airhead söder om watchtower på ving. På ving. Mer röster, mer röster. Är det dålig intel eller? Vadå? Vi hittar ingen airhead. Den är väldigt liten så kolla noga. Sätter på mig glasögonen. Alltså jag dog när jag såg det, så att det är inte så att jag... Markeringen är ju inte så att jag är officer ju. Ja, det är mitt ansvar. Så att det är inte så att vi har... Lite aldrig på Forsbro. Var det någon annan som tog det? Var det någon som sprang här? Jag hörde ingen ropa. Vi ska veta hur mycket folk det är som tar grejer och inte säger något bra. De bara tar er garus och springer vidare så vet man ingenting. Det är väldigt sant. Det är irriterande. Alltid så tacksamt att skicka en squad för någon som redan har gjort. Ja, det är det jag menar. Men nu är det ju faktiskt grejer här. Nej, vi hoppas att någon tog den bara. Vadå? Ja, jag ser tanken. OP. Träff 200 meter! Oh. Nu är den död. Det var en annan som sköt andra skott. Det gick jävla teamwork. Det är riktigt awkward att pusha den här sista fonten alltså. 12 minuter kvar. Det är en uppe på byggnaden där jag pingar. Tog en på bergen med ping. Jag tror jag tog han uppe på byggnaden. Light tank på ping. De kommer från norr. Ja, det var där de hade till OP. Jag försöker ta mig dit. Där är OP. Ja, det verkar stämma överens med det jag såg. En light. En pyrman där uppe. Ja, till kanon på min ping. Nej! Jag dör. Jag fick han som sköt AT-kanon. Ja,
Jag tror jag tog också en bakom och Garrison, men sen hoppar den ner och drar en med en som drar. Hoppar den här och det här. Men gud. Lite kortare det skottet blir. Här med. Jag springer utanför kartkanten i svartvitt. Jag har den precis på. Jag vet inte visst. Nord. Jag skrämde den i alla fall. Ja, det är viktigt. Aldrig sett den köra så fort som det.